Strålande dag, tycker du, min kära sekreterare? Nej, jag kan hålla med om det. Jag uppskattar inte solljuset, det sticker i ögonen på dem. Även fast det ger dig energi, vilket du nog behöver. Dessutom, att gå ut innebär att du måste träffa folk. Så jag tar det lugnt, Alma. Jag vet att du har sovit dåligt ikväll, men vi ska bara handla ägg och sen behöver du inte längre bry dig om folk. Ja, frun. Vi är tillbaka till kontoret snart, ska vi se. Och nu över till Falun. Det förfärliga snövädret som började i morse fortsätter som vansinnigt. Man befarar att man varken kan ta sig in eller ut från Falun under de närmaste dagarna. Snö och väder i mars. Här i Gimo finns ju ingen snö. Detektiv Elisabeth Lund, hur kan jag stå till tjänst? Är det så? Jag ber mig av genast. Vad är det som pågår, frun? Vi måste bege oss av omedelbart. Men jag förstår inte. Jag förklarar på vägen. Kan frun åtminstone tala om vart du ska någonstans? Det här går. Kom nu. Du kunde väl ha ringt en tax? Kondition är bra för dig, min kära sekreterare. Dessutom så är vi redan här. Ja. God dag, jag är detektiv Lund och det här är min sekreterare Renstjärna. Jag har förstått att vi har blivit kallade hit. Ja, förstås. Kom genast in. Välkommen, du väntar visst vad jag sa. Visa vägen, snälla. Jag kommer snart. Jag har förstått det som att ni inte har kunnat lösa detta fall, Andersson. Nej, det är ett lite svårt fall att lösa. Vänta, jag förstår inte. Det är svårt att tro, men vi får väl se. Jo, så här ser det ut för tillfället. Vad har hänt? Det som hänt, sekreterare Renstjärna. Det som skett är ett mord. Det här är Claes Gyllenskiölds anhöriga, familjen Gyllensköld. Claes far, som även är gått till cellen. Claes syster Märta. Och så Claes fästmö, Katarina Johansson. Claes hade även en bror, Alfred. Men han försvann spåret innan mordet. Och till sist har vi betjänterna. Olga, som öppnade åt er. Och så Miriam och Isabel. Vad heter betjänterna i efternamn? Sommer heter hon. Ja, systrarna Miriam och Isabel är stora syster till Olga. Skriv ner det, Renstjärna. Ska vi se på mordvapnet till Lund? Jag tror dock att det inte är nödvändigt, men om ni insisterar på stappen. Ja, det var egentligen inte hans rum, men det var här han tillbringade mest tid på Ärgården.
Så det var här mordet inträffades? Ja, det stämmer. Den här hittades här efter mordet. Vem ägde pistolen? Den var i herr Gyllenskiölds ägo. Inga fingeravtryck finns på den. Vem mördaren än var så visste han eller hon vad den gjorde. Jag är inte så säker på det, konstapeln. Det kan ha varit ren tur också. Har ni något särskilt i tankarna? Kanske det. Jag behöver ett samtal med var och en av de anhöriga till Claes Gyllenskiöld. Självklart. Jag går och hämtar alla misstänkta. Och konstapeln. Det kanske är bäst om bara jag och Renstjärnan är bara under förhören. Jag har en känsla av att herrskapet inte är så förtjust i poliser. Det låter som en bra idé. Lycka till detektiv Lund. Då så min kära sekreterare. Dags för förhör. Claes var en syndare. Om hans mor hade levt hade hon varit mycket besviken över honom. Alfred är inte mycket bättre han. Naiv pojkvasker. Mängder av skulder. Vad menar ni att han är en syndare? Det som var i glaset var viktigare än hans familj. Alkoholproblem. Ja, men det är väl uppenbart att det är Alfred som har gjort det. Varför är det uppenbart? Alfred åkte ju iväg innan mordet hade skett. Ja, det var försökt få jag att tro, men han kommer själv att verka tillbaka och mördade Claes. Claes var alltid mycket vänlig. Han hade stora problem med sig själv. Alkoholproblem, det vet vi redan. Ni förlovade er samma dag som mordet inträffade, eller hur? Oh ja, vi var alla på gott humör. Till och med herr Gyllenskiöld. Men som kvällen närmade sig drack Claes allt mer och mer. Vi började bråka och Claes blev hotfull. Då fick jag nog att köra därifrån. Hur mådde Claes? Det spelar väl ingen roll. Han kunde väl i alla fall ha valt en annan väg. Hur bra uppsikt hade du egentligen över dina barn? Tillräckligt! Och dessutom har ni inget med det att göra. Inte! Det kanske inte har med mordet att göra, men det är ändå mitt jobb att fråga. Att fråga åt att veta. Annars skulle jag vara en tämligen dålig detektiv. Och när har ni bilen åkt iväg, Marta? Det måste ha varit en halvtimme innan mordet. Mordet skedde 7:08. Då jag kastade en blick på klockan alltså. Det var en väldigt noggrann observation av klockslaget. Påstår du att jag är mördaren? Du pratar väl inte med någon sekreterare, tösen? Kalla mig inte tösen! Vid vilken tidpunkt åkte du? Jag behöver veta den exakta tiden, Katarina. Inte vet jag. Jag var för uppbrott för att tänka. Men jag tror det var någonstans vid 7:30. Vet du när mordet skedde? Jag vände om 30 minuter efter när jag hade lämnat herrgården. Då hittade jag Claes här inne. Död. Vi kommer göra vårt bästa för att hitta mördaren. Vilken bil åkte Alfred i? Sin egen bil. En svart Opel. Vet ni vart Alfred var på väg? Alfred alltså egendomliga bortförklaring på sista tiden för att dra iväg. Så en dag beslöt jag mig för att följa efter honom. Det var en lång väg ända till Falun. Och där klev jag på ett tåg mot Kiruna. Men där stannade jag. Det var allt för riskabelt att följa efter honom längre. Så det var bara Alfred som försvann den kvällen. Säg mig, Marta, har du sett någon mer bil då? Nej, jag hörde bara en bil. Tack så mycket, Marta. Så Alfred befinner sig någonstans norr om Falun. Ja, det är ett antagande. Märkligt val ändå. Att han liksom flydde. Det är nästan som man kan anta att han är den skyldige. Ja, det är väldigt uppenbart att han är den skyldiga. Nästan för uppenbart. Får jag se på dina anteckningar? Vad är det? Förlåt, men jag kommer aldrig kunna komma över hur dålig din handstil är. Jag menar, titta på det här. Och det är ditt jobb också. Men sparka mig då. Och bli av med min trogna sekreterare. Skulle inte tro det. Bra, du skriver att Katarina sa vänder om istället för att köra tillbaka. Då så.
In med nästa misstänkt. Ni vet att det här är individuella samtal. Ja. Ni vet vad det betyder. Jag tror ni är dummare. Jag har tyvärr svårt att tro något annat. Hör du Tarzan, du ska bara knipa kätt och prata med block. Vad är det med det här huset och avskydd sekreterare? Så ni gör alltså ingen information om mordet? Nej, vi serverade bara med frieriet. Något jag och Isabella. Alla var så glada, förutom Olga. Hon satt med en hörna och välade. Hon bara låt allting och så konstigt. Tack så mycket. Idioter. Alma! Vad? Vi kan inte förolämpa det misstänkta. Hörde du inte hur de talade om Olga? Det spelar ingen roll. I ditt jobb så är man professionell. Är det något jag borde veta, Alma? Jag antar att det var min tur att prata. Ja, jag kom in. Alma, ta undan en stol. Jag antar att mina systrar pratade illa om mig. De sa att det är så konstigt. Som bara bölar hela tiden. Det var precis vad de sa. Nåväl, varför väntar sig någon annars av dem? Vad vill ni fråga mig? Ja, just det. Var befann du dig någonstans dagen då mordet ägde rum? Jag serverade under firandet av Claes och Katarinas förlovning. Och vad gjorde ni efter det? Jag åkte hem med mina systrar. Tack så mycket, Olga. Ett förfärligt snöväder vi varit i Falun. Alma. Tycker du inte det? Jo, ja, det stämmer. Det sägs ju att man varken kan ta sig in eller ut. Vad menar ni, Olga? Ja, vi får inte tolka sig till. Det var en märklig person. Jo, Vet du vad, Alma? Det här fallet blir svårare än jag trodde. Gå hem och sova, saken. Ja, det låter som en bra idé, min kära sekreterare. Snövädret i Falun börjar äntligen lägga sig. Man beräknas kunna komma in i Falun runt 12-tiden idag. Ja, hej. God dagens, Katarina. Det är detektiv Lund här. Tack så mycket, Katarina. Och ha en fortsatt trevlig dag. Nu, min kära sekreterare, tror jag att jag hittade en mycket viktig ledtråd. Jaha, låt höra. Hör här. 7:30 så hördes det bara en bil åka iväg. Men både Alfred och Katarina försvann. Säg mig, hur kommer det sig? Jag vet inte. För de åkte i samma bil. Alfred var nära Claes och Katarinas bråk. Verkar inte det suspekt, tycker du? Jo. Sedan bad Katarina att han körde henne därifrån. Kommer du ihåg Katarinas ordval om att vända om? De körde inte tillbaka då Alfred vägrade. Så Katarina steg ur bilen medan han körde vidare. Körde vidare vart? Märta berättade ju att Alfred flera gånger hade kört till Falun.
Olga försökte ge oss en vink genom att prata om snöväder i Falun. För närvarande ska man varken ta sig in eller ut därifrån. Vilket betyder om Alfred anlände till Falun den natten så är han... Fortfarande där. Men han försvann ju innan mordet hade skett. Kan det ha varit en schemanöver som Märta sa? Jo, Men tänk så här. Alfred var skuldsatt. Förmodligen till Claes. Sen har han under flera gånger försvunnit norrut. Och sen ville han inte köra hem Katarina. Säg mig, verkar inte han vara skyldig till mordet? jo, det verkar han ju. Men snövädret, frun. Vi kommer ju inte ens in i Falun. Om några timmar så kan man det. Då måste jag genast dit. Innan Alfred flyr från vårt grepp igen. Det låter som en bra idé. Jag stannar kvar här och letar ytterligare bevis på mordet. Och Alma, lycka till. Detsamma, frun. Hallå, Alfred. Du har inget emot om jag har sett den här? Nej, för all del. Slår det ner. Ja. God dag, skottsstapeln. Jag är lite upptagen just nu. Viktigt för mig att se. Ni är välkomna till mitt kontor, konstapeln. Ja, jag ber om ursäkt att jag behövde störa er detektiven. Men jag tror nog att ni vill se det här. En duk. Intressant, men kunde ni inte ha sagt det här över telefon? Se vad som är i duken, fru. Jag måste verkligen gå. Om du inte vill ha kvar mig. Nej, det behövs inte. Adjö, Alfred. Vi fann det här i Olga Sommers ägo. Alma och Olga på samma foto. Känner de varandra? Men Alma, hur är det med dig? Snö och vädret, frun. Skulle jag kunna få något att dricka? Berätta om Alfred först. Hittade du honom? Han blev först helt förskräckt när jag introducerade mig själv. För att han var mördaren? Jag önskar det. Men nej, han hade skulder till Claes. Stora skulder? Flera miljoner. Jösses. Alfred var aldrig bra med pengar. Han behövde ständigt låna pengar av familjemedlemmar. Så till slut gav Claes honom ett ultimatum. Att betala tillbaka allting inom en vecka eller fly landet. Det är ju vansinnigt. Han visste att det skulle hända förr eller senare. Det var därför han samma kväll som mordet inträffade flydde till ett ställe han hade varit vid förut. En avlägsen by nära norska gränsen. Men som ni redan vet fastnade han i Falun. Så Claes tvingade Alfred till att fly. Vilket innebär att han... Inte är mördaren. Helvete. Alma, det är något annat som bekymrar dig. Mötte du någon annan än Alfred? Elisabeth, snälla, kan du inte lägga dig i mina personliga ärenden? Jag klarar mig så bra själv. Självklart gör du det, men hur ska jag kunna lita på dig om du inte berättar? Jag träffade en bekant där. Det har inget med fallet att göra. Allt jag behöver nu är en flaska whisky. Alfred lämnar sitt nummer ifall du vill kontakta honom.
Alfred Gyllenskiöld. Hur kan jag stå till tjänst? God morgon Alfred, detektiv Lund här. Min sekreterare Renstjärna har talat med dig, förstår jag. Det stämmer. Vad vill ni veta? Vad gjorde du kvällen din bror gick bort? Jag satt nere i salongen och hörde Claes och Katarina bråka. Konstigt kanske ni tycker. Bråka på sin förlovningsnatt. I alla fall, jag tänkte inte mer på det. Tills jag såg Olga gå upp med 2 koppar te mot Claes rum. Jag märkte att hon inte kom tillbaka på ett tag. Så gick jag också mot dem. Det är märkligt. Olga talade om för mig att hon hade åkt hem på eftermiddagen. Nej, hon hade kvällspass då. Jag såg henne sitta utanför Claes rum och såg väldigt ledsen ut. Jo, jag tänkte ju gå och fråga hur det var tills Katarina sprang ut från Claes rum och bad mig att köra henne därifrån. Som ni redan vet sedan innan så hade jag redan tänkt att åka till Falun. Men så ville Katarina bara vända tillbaks. Så jag fortsatte min resa mot Falun och hörde sen på radion vad som hade hänt. Tack, jag tror jag har allt nu. Och detektiv Lund, skulle ni kunna göra mig en tjänst? Vad för något? Berätta inte för min familj att ni vet vad jag är. Jag vill inte att de ska veta var jag befinner mig. Jag ska inte säga något. Tack för samtalet Alfred. God morgon frun. Alma, behåll den jackan på. Vi måste bege oss till herrgården omedelbart. En misstänkt har begått ett ödesdigert misstag. Och jag vet vem. Konstapel Andersson kommer snart, detektiv Lund. Ni är välkomna in i salongen om några minuter. Tack så mycket Isabel. Men det kan väl händelsevis inte veta exakt? Ni har ju inte ens identifierat kroppen frun. Det behövs inte. En av dem har ljugit. Ett klassiskt fall av djup svartsjuka. Vissa går för långt. Och det kommer du att lära dig. Så har ni funnit varandra, detektiv Lund? Ja, det har jag. Jag skulle behöva gå och pudra näsan frun. Självklart. Vi väntar 5 minuter. Så hur kom ni fram till vem som är mördaren? Jo, så här. Mördaren var djupt förälskad i Claes. Personen i fråga ljög om var den befann sig efter frieriet då den hade gått till herr Gyllenskiölds förvar och stulit en av hans pistoler. Mördaren hade använt en duk för att undvika fingeravtryck på mordvapnet. Sedan därefter kunde den skylla lätt på Alfred eftersom hans försvinnande var mycket misstänksamt. Sakta i backarna, vem är ens mördaren? Det ska jag avslöja nu, eller snart, när min sekreterare kommer tillbaka. Du kan detta. Gå in. Denna dag kommer att minnas för alltid. Jag vet någonting som jag nu kommer att avslöja för er alla. Här sitter en skyldig som kommer att få komma och förklara sig här och nu. Mina damer och herrar, här finns en specifik person som inte är någonting annat än en mördare. Vänta lite, alla är inte på plats. Nej, Alfred är inte här. Vi inte döda honom. Nej, detektiv Lund. Olga Sommer är inte heller här. Vart är Olga? Vart är min sekreterare? Olga började i klassrum. Som vanligt. Armbågen på samma konto. Känner ni varandra? Hörde du som talade om Olga? Är det något jag borde veta? Jag träffade en bekant där. Du är ingen folk. Jag skulle behöva gå ur näsan. Självklart, när min sekreterare kommer. Olga började i klassrum. Som vanligt, vanligt, vanligt. Detta är ju svar på allt! Detektiv Lund.
Är allt som är skadat i Tylund? Ja, alla pusselbitar har bara inte fallit på platsen. Jag ska gå hem och fundera på saker och ting. Okej, ta en tid fru. Tack så mycket för svaret. Vi går raskt vidare över till Falun. Äntligen börjar snövädret i Falun lägga sig och alla Falunbor är mycket glada att kunna ta sig in och ut igen. Det här är förstås även mycket bra nyheter för samhället eftersom folk kan... Ja, det tror jag säkert. Den bekanta jag talade om var förstås Olga. När vi stötte på varandra i Falun förklarade hon allting för mig. Olga var djupt förälskad i Claes. Jag visste att om jag hjälpte henne skulle även jag bli en brottsling. Men jag ville hjälpa henne från djupt av mitt hjärta. Det som jag mest oroade mig över var hur du skulle tänka om mig. Men så kom jag på, om du läser detta nu skulle du säkert skratta åt min hemska handstil. Jag ville inte svika någon av er, men jag var tvungen att göra det. Olga skulle bli så olycklig, det visste jag. Du däremot skulle nog ändå vara generös och ge mig ett litet försprång. Så jag gjorde ett val. Förlåt mig, Elisabeth. Din sekreterare och vän, Alma. Nåväl. Jag kan väl ge dem en dags försprång i alla fall.